Alkoholism och kärlek. Ja, vad så? Skulle inte alkoholister behöva kärlek? Tänk om alla behöver det. Men den här handlar som sagt om alkoholism och kärlek. Den handlar om Svante. Svante som är svensk och bor nere i Köpenhamn. Ja, han åkte ner till Köpenhamn för 20-25 år sedan, säger han själv. Och han blev så sjösjuk på vägen dit så han vågade aldrig åka hem igen. Men det är ju en lögn. Sanningen är ju den att det är lättare att få tag på sprit i Danmark. Det är bara att gå in i närmaste butik och köpa. Eller också kan man köpa 96% i kokossprit, som du ser i Köpenhamn, och blanda ut med vatten. Så håller man sig glad den dagen. Det finns en vissamling om Svante som heter Svantes visor. Och vad handlar Svantes visor om? Om inte om Svantes ångest för varje dag som går. Om hur han längtar hem till Sverige. Han försöker visserligen i en sång att säga att jag är full och jag har det gott. Men man tror inte en sekund på honom. För om han hade det så gott så skulle inte han skrika på det sättet. Men en av visorna är mera positiv. Och det beror på att ett tag så hängde Svante ihop med en kvinna som heter Nina. Han mötte kärleken. Och en morgon så hittade vi Svante hemma hos Nina. På hennes gård utanför Köpenhamn. Det är en mycket, mycket tidig morgon. Solen stiger just upp ur den danska slätten. Och Svante sitter vid ett bord. Första gången på mycket länge så har inte han en öl framför sig. Han sitter och gör någonting som är otroligt för en alkoholist. Han sitter och äter på morgonen. En omelett. Och i duschen, där står Nina och gör sig fin för hans skull. Hon är inte klok, tänker Svante. Hon älskar mig. Det är jävla braket. Ha? Nina, om en stund, tänker han, så skall jag, jäklar i min själ, dricka morgonkaffe, för det här ska firas. Jag vet inte om den här magen klarar av morgonkaffe efter de sista 10 åren, men ändå. Nu ska det firas, ty kärleken har inträtt i före detta alkoholisten Svantes liv. Och den låten kan bara heta Svantes lyckliga dag. Morgonstund, solen den är röd och rund. Nina, hon gör sin toalett och jag äter omelett. Livet är inte det sämsta man har och snart är kaffet klart. Blommorna och titta på spindelns kropp. Fåglarna flyger i flock utan att flyga kropp. Lyckan är inte det sämsta man har och snart är kaffet klar. Gräs har det skön. Lungorna piper av lust. Åh, vilken ljuvlig pust. Glädjen är inte det sämsta man har och snart är kaffet klar. Som under duschen jag nu mår bra. Himlen den är tämligen blå och det kan man ju förstå. Lyckan är inte det sämsta man har och snart är kaffet klart.
kysser mig kärleksfullt och går in för att kamma sitt hår. Livet är inte det sämsta man har.